Det började väl egentligen första gången när min näst yngsta föddes. Hon vaknade mycket på nätterna, så då fick jag sömnbesvär. Vi ska ju mäta din sömn, hur den ser ut en natt här. Brist på sömn kan bidra till ohälsa. Och inte minst så ökar det risken för att andra problem upplevs som värre. I med det här besöket så hoppas jag få reda på om det är att man är vaken så mycket som man tror eller hur bilden ser ut. Så det vi ser här uppe, det är hela din sömnperiod. Du har en lång, lång stund här när du ligger vaken. Vi har fått stöd av Hjärnfonden för att bedriva en del av vår sömnforskning. Och sådana medel har betytt väldigt mycket för oss. Så en del i en behandling som är effektiv, det är konstigt nog att man ska sova mindre till att börja med. Det var jättekul att komma hit och se att mina lottpengar går till sån här bra forskning som kan hjälpa andra människor, även mig själv.